gitarrboogie. Men jag har gjort en andlig också. Jag säger som Anne Lice-teamet sa en gång. De skulle framföra en sång instrumentalt. Och så säger de så här: ni känner säkert igen den här som den gamla countrylåten. Och så sa de den engelska titeln. Men det finns ju faktiskt en svensk kristen text på den här sången. Det är den vi spelar. Har du hört?